att ni är här. Vi står här för, jag tror att det är 12 eller 13 året i rad. Och visar Rikos interaktiva lösningar. Många känner väl oss som en printleverantör, men vi gör mycket annat då, inom kommunikation och framförallt kanske taligenkänning också. Taligenkänning har ju inte riktigt kommit igång på allvar i Sverige. Vi har skarpa installationer och vi har stora projekt ute. Men det har inte riktigt tagit fart. Vi har ju haft en digitalisering under 10-15 år och den är i princip klar så att säga. Jag tycker att det låter ju, på något sätt så låter det ju givet att man skulle ha tal. Alltså alla pratar ju om hur svårt det är att hinna med och skriva, och kan man då bara diktera så skulle det vara superlösning. Så man tänker så här, vad tror du gör att det inte har kommit igång tidigare? Ja, men som du säger, tekniken finns där, och jag menar taligenkänningen i sig är väldigt, väldigt bra. Det är den. Det gäller att få till, vi har ett komplext flöde med många system, det ska in. Vi går mer mot en strukturerad journal där man kanske inte har lika mycket fritext som man har haft tidigare. Det ska jackas ihop och integreras med flera olika system. Då. Så att, jag tror inte det är själva taligenkänningen som teknik, utan det är att faktiskt få flödet att fungera mer från ax till limpa. Vi har ju en hel del nyheter också, kan du berätta lite om det? Ja, vi har en 3D-printer som står här på sidan, den drar mycket folk. 3D-printing kommer ju mer och mer. Det här kanske är mer för utbildning, prototyper etc. Men Rico har även stora då, produktionsskrivare. Det kunde vi inte släppa med hit. Vi har lite för lite monter för det. Men det är kul att se intresset där. Och givetvis våra nya skärmar. Så det är roligt. Och de här interaktiva anslagstavlorna, eller vad man ska kalla det för. Är det någonting som ni redan idag har ute på kliniker och så, eller är det nya? Absolut, den finns ute i lite olika användningsområden då. Om man vill visa till exempel beläggning eller vad man nu vill ha den till. Inte kanske i klinisk bemärkelse så, men den finns där ute, absolut. Vi ser fortfarande folk när man är ute som står och fotograferar. Jag tror du har gjort samma sak, fotografera sin skrivtavla med en iPhone när man ska spara sina anteckningar. Och här får man en enkelhet i att kunna spara sina anteckningar snabbt, kunna skicka iväg det till vem man vill snabbt, kunna använda det att istället för att ha en vanlig analog skrivtavla då, och sudda ut. Vi kopplar upp det givetvis med videokommunikation också och har möjlighet att koppla ihop flertalet skärmar då, för att kunna arbeta i samma dokument men på olika platser. Då. Och det är väl det som är att skapa den här extra dimensionen i ett videomöte, att kunna kollaborera på riktigt med dokument. Man har ett dokument, ta en röntgenbild eller vad det nu än är, som man behöver diskutera med sina kollegor, man behöver kollaborera runt en patient. Då. Och det här gör det möjligt att då kunna arbeta i samma dokument på väldigt många platser och väldigt många kanske kompetenser som behöver vara med i det arbetet. Då. Så att inom vården eller inom andra sektorer så är det kollaboreringen på distans egentligen som är nyckeln. Man slipper de här resorna, man slipper miljöpåverkan och man slipper tidsåtgången som de här dyra resurserna är, och framförallt inom healthcare. Finns det någonting som är helt unikt med er skrivtavla? Jag tror att Rico fokuserar mycket på användarvänligheten. Vad säger det gäller skrivtavlor, videokommunikation, det får inte vara svårt på något sätt. Det ser vi. Den största anledningen till att video inte används där ute är för att man förstår inte hur fjärrkontrollen fungerar, eller det är för många knapptryck, för svårt att ta sig in. Fokus har hela tiden legat på att ett, trycka på knappen, den kommer igång och du kan starta direkt. Precis som videokommunikationen, tryck på knappen, du får upp din lista. Du är där. Så att enkelhet skulle jag säga. Vilka trender kan du se inom e-hälsa i Sverige idag? Jag tycker att det händer ju mycket hela tiden, och ibland kan man tycka, det är väl om man själv är lite stressad som person sådär, att det tar lite tid innan det faktiskt får fart och sådär. Men just en sak som jag tycker är väldigt intressant är ju journal på nätet. Att som patient kunna ta del snabbt av sin journal, och det här måste ju, det ställer ju stora krav på vårdgivaren att kunna få upp den journalen otroligt snabbt då. För att jag vet ju att om jag går till min läkare så vill jag när jag kommer hem kunna titta och säga vad sa han eller hon, och då ska ju journalen finnas där, så det, där kan ju vi också vara med våra lösningar att försöka få journalflödet att gå snabbare till det finns faktiskt en skriven journal.